För om du har inte tid för henne när hon är deprimerad, hur har du tid för att snacka i telefon med annan tjej? Usch. Mannen, du är tunnhårig för att vara arab. Det är inte tunnhårig. Jo, för att vara arab. Det är tjockhårig för att vara svensk. Ja, vet du, låt mig ha mig. Men varför skriker du? Därför, det blir kran. Skrik, ja. Ja, vet du, allesammans mina. Varmt välkomna ska ni vara tillbaka till en ny video. Jag tror du kanske jag sjunger bättre skriker. Vad pratar du med dig då? Varför har du med någon spel? Okej! Om jag stör dig, bara sitt, alltså barna mig. Okej, vi ska ha safe word. Safe word ska vara, håll käften. Där är det! Du har varit med på min kanal förut. Yes. Men när du har varit med förut så har du fått skit för att du pratar hela tiden. Yes. Jag ska bara sitta här. Jag ska bara sitta och le. Nej, jag bara skojar. Du får prata hur mycket du vill. Jag måste ta. Titta hur mycket jag kommer från där uppskatt. Oj, Mr. Healthy Guy. Ta hand om mig själv, det är viktigt. För det finns ett program! Yes. När jag gjorde första videon, Näckna Dekhar, jag skrev till dig. Jag skrev du och jag ska reagera på det. Just det! Och vi gjorde inte Röda Rosor, vi skrev den också tillsammans. Ja, men du fuckade Frida. Vi gjorde. Vi gjorde en, men han var för taskig. Innan dagens video börjar, jag vill bara säga att jag har släppt en EP som heter Alice, som finns på Spotify. Det är 5 låtar. 2 som redan har släppts innan, så 3 helt nya låtar. Bry mig inte, Psycho och Förstår för nästa dag utanför och Ingen hemlighet med Mapei. Den är tvärfet, gå in och lyssna på den. Jag tycker den är tvärfet, jag hoppas ni tycker det också. Och rösta på mig som årets genombrott till Rockbjörnen. Ni kommer lägga länken i beskrivningen. Och vi ska reagera på Middag med mitt ex som också kommer finnas länkat i beskrivningen. Och för er som vill ha merch så har vi lite kvar. Jalla, vi kör! Jag fattar varför du... Vänta, sista! Shuddashop.com finns merch nu. Okej, så. Middag med mitt ex. Mitt favoritprogram. Jag har hat kärlek för programmet. Det är så här. Middag med mitt ex, Hemliga bundare, Eriks Röda Rosor. Klart, det är dina favoritprogram. Du får mest streams av dem. Nej, det är för att det är så... Jag vet, men... Det är så mycket frågetecken. Vet du vad jag gillar det? Varför? Du blir irriterad, ja. Men det är inte irritation på en pH-nivå. Nej. Förstår du? Så det är hälsosam balans. Har du reagerat på tjafs? Nej, alla säger jag tänker inte göra det. Inte heller. Jag kritiserade dem en gång, de började tagga mig i deras Instagram-inlägg. Typ, jag har beef med Filip Dickman, Filip Dickman, vad läcker du, Filip Dickman, vad läcker du? Om ni vill att jag och Filip Dickman ska reagera på tjafs, kommentera där nere. Ska vi göra det ändå? Alltså, om du är med, jag gör för då vi delar skiten. Ja, men det är lite känsliga ämnen med så här... Feminism och politik och... Det är inte ens ämnen jag har problem med, det är deras brist på intelligens. Okej, kommentera det om ni vill ha det. Och kan vi få 10 000 likes? För att det är fucking, vad är det för dag idag? Tisdag, let's get it. Okej, vi ska sluta prata, vi kommer som vanligt prata ganska mycket i den här videon. Prenumerera på kanalen om ni inte har. Jag ser i min statistik att alla som kollar har inte prenumererat. Så prenumerera, okej. Okay. Prenumerera, gilla, klicka notifikationsbällen, kör! Stress. Wow, jag får ångest när jag ser snö. Det är 6 månader kvar till julafton. Mindre. Mannen slappnar av. Jag heter Sofie Björk. Jag bor i en stad som heter... Paus om du vill prata. Du har gjort det här 56 gånger nu. Okay. Ja, okej. Okay. Ja, jag tycker hon var helt så. Åmål. Jag heter Jonathan Henningsson. Jag är 25 år gammal. Jag och Sofie... Vet du vad jag tycker? Jag tycker han ser ut som en kille som skulle blivit fotbollsproffs om han bröt benet. Eller hur? Jag kände. Eller hur? Han var så lovande. Nästa löfte för IFK Göteborg. Och sen det kommer en... Utseendemässigt jag känner, men hans aura ger mig inte det. Okej. Vet du har sett hans aura i 0,13 sekunder. Jag är bra på auror. Jag heter Jonathan Henningsson. Jag är 25 år gammal. Jag och Sofie sågs första gången när hon umgicks med min lillebror. Sedan fick vi kontakt genom Facebook och började träffas. Han haffade henne genom sin lillebror. Jag fattar inte själv, men ja. Vad är det du inte fattar? Ja, men jag hörde inte själv, så bra förtydligande. Tack. Jag kände väldigt mycket för honom. Han var ju liksom min bästa vän. Han var där var de ändå söta. Pojk, allt för mig. Jag älskade Sofie. Jag tyckte att hon var unik och genuin. Inte som alla andra. Vi var tillsammans i 5 år. Och de 3 sista åren så fick jag grov depression. Och det tyngde mig väldigt mycket och det gjorde det för honom också. Vi har ju inte pratat sen vi gjorde slut. Det blev ju liksom bara ett stort bråk av allt. Och sen liksom att vi ska inte vara tillsammans längre. Okej, så han dumpade henne för att hon blev deprimerad? Ja, så låter det. Ja.
Vi yttrar oss inte om depression. Depression är ingenting man ska skämta om. Nej. Och jag kan inte, jag vet inte hur det känns att vara deprimerad. Jag vet ingenting om det, så jag ska inte säga något. Yes. Han har ju precis gjort slut med sin nuvarande tjej. Så jag hoppas ju att vi kan ha en kontakt framåt. Träff. Och hon är proffs. För hon satt och väntade tills han och hans förra tjej, som han träffade efter henne, gjorde slut. Och sen ringde hon produktionen. Ding dong, ding ding dong, ding ding dong. Proffs, expert. De borde göra ett program som heter Väntar på mitt ex. Men, när hon ska vara ledare. Men det talar också för att hon är fett manipulativ. Kanske. Fast, och se kanske om det leder till något. Hej. Va? Jättestel interaktion, de kramar varandra som främlingar. Men de har inte pratat sen det slut, och han har haft en annan tjej sen dess. Men bror, han kollar inte sen. Kom igen, mannen. Såg du inte? Han kollar inte på henne när han kramar henne. Ja, men han kanske inte ville prata med henne egentligen. Kör, vi får se. Men nej, han ger mig stel vibbar. Okay. Bara kolla. Ja, men han känns lite stel. Är det bra? Ja, det är bra. Hur är det själv? Bra. Vad gör du? Det är så tyst. Inte så jättemycket. Mer? Mer. Ja. Svaret på din fråga är faktiskt att jag väntar på en anställning i Karlstad som ambulerande tjänst. Oj, vad proper. Han är väldigt så typ... För att svara på din fråga så väntar jag på anställning. Håll tyst, slappna av! Jag har en liten teori redan nu. Hon har ärrat honom. Alltså hon gick in i depression och blev väldigt nere. En mörk period i hennes liv. Och det kanske hon tog ut över honom. Han ser ju livrädd ut. Jag köper. Men? Men jag vill göra annat anbud. Okej, jag köper. Men? Helt. En annan vinkel är att hon blir deprimerad för han är så stel. Man får inte skämta om depression. Tjänstemann, det är det jag väntar på egentligen. Så just nu gör jag inte så jättemycket, men... Oh my god, du har rätt. Han är jätterädd för att säga fel. Han är jätterädd för att göra misstag. Och hon är verkligen där, chillar som en boss. Ja, hon bestämmer. Ärrat, hon har ärrat honom. Kommer att bli. Så det känns bra. Okej. Varför gjorde du slut? Varför gjorde du slut med mig? Oj. Han bara, var ska jag börja? Jag känner att du behövde möjligheten att få utveckla dig själv som person. Och jag kände att jag behövde gå vidare. Det var ju mycket så under våra år att du bodde hos mig ganska tidigt. Mm. Och vi levde ju på min inkomst. Så att just den här erfarenheten, förståelsen... att försöka alltså, bo själv, ta hand om sig själv och så. Du saknade lite av den. Jag kände att jag fick väldigt mycket ansvar över Sofie. Jag har ju varit hennes pojkvän, hennes bästa vän och nästan som hennes pappa och mamma kan man väl säga. Så jag har betalat för allting. Det är lite weird att säga att man var pappa och mamma för sitt ex. Jag vill inte kommentera för jag kommer vara taskig. Jag har lärt mig mina misstag. En annan grej är... Hon bodde hos honom och de levde på hans inkomst. Jag måste ändå ge honom det. Han pallar inte. Alltså, jag tror så här, om jag hade haft en tjej som bodde hos mig och levde på mina cash och inte liksom gjorde någonting själv... Exakt. Det är inte så inspirerande. Relationer kan ändå människor ge olika delar. Yani, om vissa ger para, andra kan ha jättebra sexgame. Om vissa har para, andra kan vara väldigt generösa på andra sätt. Om vissa har para, andra kan vara väldigt omhändertagande. Hänger du med? Ja. Typ jag hatar när människor känner att bara för att de har betalat något så äger de dig. Ja, det gör de inte. Nej. Så... Hon har ju saknat erfarenheten av att behöva ta hand om sig själv.
Men det var väl något du tyckte efteråt? Eller? Hans kroppsspråk går mig på nerverna. Varför? För att han sitter så? Han har bra hållning. Nej. Jo. Men den är för... Kolla han... Vad menar han? Kan du sitta och kolla som en pervers rektor? Nej, men jag har ändå tänkt så. Innan också? Ja. Inte från början. Jag förstod ju det när du gick i skolan och sådär. Men sen det sista året vi hade tillsammans. Jag känner liksom inte att det blev någon förändring i ditt mönster där. Lite som att du lutade dig på mig fortfarande. Så att... Alltså, man vill inte ha en bebis till respektive. Ja, jag tycker han är bebis också. Hur? Han förtjänade med mat. Tal. Han sett att prata stör mig. Ja, du hatar honom. Vi har etablerat det. Förstår du vad? Men hon var ändå kär i honom. Han var kär i henne. Och han sa, ja, exakt. Och han sa så här, han bara, jag fattade när du gick i skolan. Men efter skolan... Alltså, jag köper det han säger. Alltså, missförstår man inte. Jag hatar hur han säger det. Fattar du vad jag menar? Jaha. Jaha, kuzdal kort. Varför kontrollerade du min ekonomi? What the fuck? Vänta. Han drog in degen. Men hon kontrollerade ekonomin. Och hon hade inget jobb. Hon har 100% ärrat hela hans liv. Hela hans plånbok, menar du? Hela hans liv och plånbok. Och framtid. Ja. Och dåtid. Ripp. Oj. Ja, kontrollera. Ja, precis. Om jag hade lust att köpa en klocka till exempel. Så fick jag en gudvån och det typ nästan döda min lust till att köpa någonting för mig själv. Och jag kände att typ, för att jag skulle kunna köpa något åt mig själv så kände jag mig tvungen att köpa det. Jag har svårt för att lägga ansvaret på henne för att hon kontrollerar hans ekonomi. Han måste ju säga till. Exakt. Typ, jag tror inte på tanken att någon annan kan kontrollera din ekonomi om inte det är livshotande omständigheter. Han har låtit henne. Ja, 100%. Kontrollera hans. Därför säger jag, han stör mig. Ja. Växt upp. Ja. Han är omognare än henne. Ja. Hon är omogen i livet. I framgång är hon omogen. Ja. Men han är omogen i fucking hans sociala kompetens. Jag skulle kunna köpa något åt mig själv så kände jag mig tvungen. Ja, nu vet du vad han stör mig. Vet du vad han ger mig? Det är det jag menar innan också, men jag kunde inte veta så. Jag kunde inte sätta fingret på det. Han ger mig... Jag har varit uppväxt i en rik skola, en rik privatskola. Mina föräldrar har lärt mig hur man ska vara proper och allt ska vara rätt och korrekt och moral och etik. 3, jätteskyddad miljö. Så 4, när han stöter på någon som henne, som inte ens värst galen, han vet inte hur han ska hantera det. Ja. Fattar du vad han ger mig? Att han kommer från, han har varit en bebis. Bebis. Jag hör det. Jätte väl uppfostrad, mogen, bra kroppsspråk, pratar jättetydligt, bebis. Ja, det har vi. Typ nästan döda min lust till att köpa någonting för mig själv. Och jag kände att typ för att jag skulle kunna köpa något åt mig själv så kände jag mig tvungen att köpa till dig. Det var typ då som det var okej. Det var typ så det kändes. Alltså jag vet ju inte varför alltså jag var så. Jag kände väl att typ alla andra hade typ ingenting. Då blev det typ att jag blev typ avundsjuk på dig för att... Du köpte grejer till dig själv. Fast jag egentligen inte ska vara det. Ja, men jag upplevde ju det och då så här, vågar man ju inte säga att ja, nu vill jag ta och gå ut och ta en pizza. För det kunde ju vara liksom... Ja, den reaktionen kunde ju vara lite så här 50-50. Tar du det bra eller tar du det dåligt? Och jag brukar ju fråga om du ville med. Men du satt väldigt ofta i sovrummet och kollade på YouTube mest. Ja. Någonstans i förhållandet... Mycket bra tjej. Hoppas att kolla på mina videos. Dunder. Där så blev jag ganska styrd av hennes humör. Ibland vågade jag inte ens gå med min kompis ut och äta en pizza för då kunde hon bli sur. Men nu... Väx upp! Jag ville inte med själv. Men om jag gick ut och åt pizza och inte tog med en hem till henne, då blev hon också sur. Det var lite såna här små saker som gjorde att jag typ lät bli med vissa saker. Alltså han målar upp det som att hon sitter hemma... Och typ styr honom. Nej, hon sitter hemma med alla hans pengar i handen. Ja, tack. Och sen, tack. Och sen, men... Och där är så här, det är fel av henne också. Och men hon äger, här är mitt problem. Jag är väldigt sån. Om du äger dina misstag, jag back. Hänger du med, förlåt, jag får inte klappa som en ratchet bitch, men du fattar vad jag menar. Hon säger, ja det var fel. Jag var avundsjuk. Jag var hit.
Jag var dit. Han, istället för att ta ansvar för att han lät henne, eller hans skuldkänslor och rädsla av att bli konfronterad styrde honom, ja, så lägger han det på henne. Ja. Jag vill inte att du skulle må dålig, så jag vågar inte gå och köpa pizza till mig. Håll käften, köp pizza och se till henne växa upp, ja, annars växer upp själv. Ja. Om inte du gör något av det, det är helt okej, okay, men i så fall ta ansvar för att du är rädd för att konfrontera. Du är barnrumpa. Summan av kalvumman är att de här ska inte vara med varandra. Jag ville ju umgås med folk, men alltså, mitt psyke klarar inte av det. Min depression var ju, alltså, det påverkar ju så mycket. Mm. Hur jag var som människa mot dig, mot alla andra, mot mig själv. Jag gick ner i botten när han gjorde slut, för min depression blev ju värre. Men samtidigt bestämde jag mig då att jag måste ta tag i det här och liksom göra någonting åt det. Jag har en fråga. Det här är en fråga till dig, men också en fråga till er. Ni måste svara i kommentarerna där nere. Det här är svårt. Säg att du är tillsammans. Ja. Jag går in i en djup depression. Jag är inte ansvarig. Om du lämnar mig, är det taskigt av dig? Jag känner inte att om jag är i ett förhållande att jag ska vara ansvarig för personens psykiska tillstånd. Och inte heller ansvarig för att vara tvungen till att hålla ut. Ja. När personen mår dåligt. Det kan vara samma sak om personen är drogmissbrukare, personen är spelmissbrukare. Jag tycker inte om att man lägger ansvaret på partnern att hålla ut. Det är toxic. Men det är sagt, om jag verkligen brinner för en tjej, nu snackar vi inte tillsammans, vi snackar typ förlova, gifta sig. Eller för mig. Om jag brinner för dig, okej, okay, fan att jag, vi gifter oss. Ah. Det finns inget i mitt, inget för mig i alla fall som skulle få mig att lämna dig, utan då är det ride or die. Ja, jag fattar. Men om det bara är tillsammans, vi träffades på krogen och jag vill japp, varför har jag ansvar? Fuck you. Men i det här fallet, de har varit tillsammans typ 3 år. Nej, jag tycker inte man ska ligga ansvar på är det fel av honom att glömma det är inte henne fel. Det är lite taskigt, men inte fel. Okay. Jag vill veta vad ni tycker, kommentera. Om inte han är lycklig i förhållandet, varför ska han vara kvar? 100%. Så då blir det att jag börjar med träningen, vilket gjorde att jag började äta ordentligt. Och sen blev det att jag blev piggare och då kände jag att jag kunde umgås med vänner. Och så blev det bara lättare. Mm. Jag tycker Sofie är annorlunda idag på ett väldigt bra sätt. Hon har ju tagit tag i sig själv. Det är attraktivt att man är ändå står på egna fötter. Så att inte man är någon annans grundpelare. Om jag hade träffat idag tror jag det. Stå på egna fötter, men han kan inte köpa en pizza utan få skuldkänsla. Det hade gått mycket bättre. För nu är jag mer driven och jag är positiv och liksom, jag tror det hade varit mycket positivare idag än vad det var då. Det finns en fin grej i det här. Att hon lärde sig och växte upp och utvecklades. Ja, och han väntar fast anställning på Karlstad. Han ger mig jättetyp, min pappa är advokat. Ja, men skit i det. Det vi kom fram till är att det finns en fin grej att de var i ett förhållande som var ganska destruktivt och ganska fucked. Därför jag sa lämna. Nej, men nu... Gumman, sprid ut dina vingar och flyg iväg, gumman. Ja, men nu har de hittat varandra igen. Hon har löst sin skit. Men nu är hon för bra för honom. Du hatar honom. Nej, alltså, det är inte att jag hatar honom. Missförstår man inte. Jag har väldigt lite respekt för en person som inte kan ta ansvar för sina egna brister. Jag hör det. Det är allt. Så hon hans är för bra brister för är inte stora. Hans brister är verkligen inte stora. Det är små brister. Men jag är väldigt allergisk mot människor som inte kan ta ansvar. Hennes brister är betydligt större, eller vad, men hon tar ansvar för det. Ja. Det respekterar jag mycket mer. Vad tycker ni? Kommentera där nere. Var du otrogen? Men, om han var otrogen nu, när hon hade depression, då har jag och han ett allvarligt problem. Det för det är en grej att vara otrogen. Hoppas han är för det är en grej att vara otrogen. Det är en annan grej att vara otrogen när din tjej är hemma och är fucking deprimerad. Mm. Usch! Jag hoppas att svara nej, annars kommer jag begå med svar. Jag hoppas att svara ja, för jag ogillar han redan. Det är ännu enklare att ogilla honom. Nej, usch. Det beror ju på att man drar den gränsen, men... Vänta. Nej, vänta, vi ska höra vad han säger. Efter vi hade gjort slut. Eller så här, precis innan. Alltså, träffade du någon annan innan det? Nej, inte innan den då. Jag hade inte träffat eller gjort något med någon innan den. Nej. Men jag pratar mycket i telefon. Mina känslor för så... Så du har inte tid för henne när hon är deprimerad?
Men du har tid för att snacka med en random guzz i telefon. Charlotte, det... ser du min råsaft här? Usch! Tack. Usch! Tack. Alltså så här. Vänta, låt mig hämta mig. Just det, jag har myggan, man hör mig fortfarande. Om du är tillsammans med en tjej. Och hon mår inte bra, vilket drar ner dig. Det är fine att prata med folk om det. Man behöver reflektera ibland. Men ragga inte andra guzzish på telefon. Jag är jätte... ett stort fan av A Shoulder to Cry on becomes a dick to ride on. Ja, det är exakt vad det där var. Det är vad detta är. Ja. Och det stör mig. För om du har inte tid för henne när hon är deprimerad. Hur har du tid för att snacka i telefon med en annan tjej? Usch. Och diskutera vad din tjejens katt åt till middag. Fattar du? Det går ju på nerven. Ja, nej, jag delar ditt. Men sen han ska lika offer. Jag kunde inte köpa pizza. Han ska bli kozzalkor. Sofie avtog ju också under den här perioden. Vi bodde tillsammans, men vi gjorde ingenting. Hon var deprimerad! Som en partner ska göra med varandra. Så kom det in en tjej som jag hade mycket kontakt med. Som kom in i mitt liv. Och... dina känslor, jag förstår. Hur du hanterar dina känslor, det avgör om jag respekterar dig eller inte. Ja. Förstår du skillnaden? Hans sätt är inget jag respekterar. Nej, för att i hans fall, hans tjej var deprimerad och hon gav inte honom... uppmärksamhet. Tillfredsställelse. Och attention. Och det resulterar i att han gick och pratade med en annan tjej i telefon. När det borde resultera. Vad tror du han pratade om? Jag kan inte köpa pizza utan att hon ska bli ledsen. Håll käften. Ja. Där fick jag väl uppmärksamhet som inte jag fått på väldigt, väldigt länge. Åh, det känns lite som att du redan visste typ den dagen vi sa typ att vi skulle ha paus. Som att det var riggat med henne. Ja. Nej, alltså... hon var ganska tydlig med det, att hon vill inte vara anledningen till att om ni gör någonting, eller om ni är slut, liksom, så vill inte jag vara anledningen till det. Så det gick så långt att de ens diskuterade? Ja. Ni ser ju ut som det när ni typ en vecka efter går typ ut på stan och så träffar ni på mig. Ja. Men vi umgicks ju. Ni är ju ingen konstigt med det, egentligen. Ni blev ju ihop. Han tar inte ansvar, hör du! Det är en stor grej! Ta ansvar! Varför skriker jag? Förlåt, jag ska skrika. Dina följare kommer hata mig igen. Förlåt, jag ska inte skrika, jag ska prata lugnt. Ja, men jag har faktiskt en förklaring på den. Ja, men det är sant. Nej, men jag började ju jobba lite som lärarvikarie. Mm-hmm. Ja, och så fick väl jag stämpeln som den snygga vikarien. Mm. Och av någon anledning så fanns det någon svartsjuka där att... ja, men då ville hon att jag skulle se upptagen ut, så jag ändrade status på Facebook till i förhållanden. Det där är jättekonstigt. Det är jättekonstigt, ja absolut. Men jag bara säger, ja, men jag ändrar väl till förhållanden idag, så de tror att jag inte är... Alltså, bror, min hjärna har gått i konkurs. Kan vi spola tillbaka det där? För att, bror, jag har lätt för att förstå grejer. Och jag kommer från en juridisk bakgrund där lögner är väldigt ofta förekommande. What the fuck var det där? Spola tillbaks. Hörde du vad han sa? Ja. Det här var hans ursäkt till varför han gick in i ett förhållande på Facebook en vecka senare. Ja, men det är sant. Nej, men jag började ju jobba lite som lärarvikarie. Mm-hmm. Ja, och så fick väl jag stämpeln som den snygga vikarien. Mm. Aldrig hela mitt liv. Och av någon anledning så fanns det någon svartsjuka där att... ja, men alltså då, är hans nya guzz. Ja, exakt. Det är det vill komma fram till. Ville hon att jag skulle se upptagen ut, så jag ändrade status på Facebook till i förhållanden. Så hon var svartsjuk. Den nya tjejen. Nya tjejen var svartsjuk. En vecka efter han hade slut med henne. Exakt. Vilket tyder för att de måste haft en längre relation än vad han påstår. Och inte bara en vi umgicks som han sa, utan en sexuell relation. Jag tror han var där dagen efter. Han var där dagen innan. Två... Deras relation var så betydelsefull att han gick så långt som att visa att han är ett förhållande medveten om att hans ex är deprimerad, han har precis har lämnat henne. Men han påstår att de bara umgicks. Ja, ni inte umgicks. Umgicks. Nej. Bror, var ärlig. Från 1 till 10. Ja. Av dåliga lögner. Ja. Om 10 är O.J. Simpson slipper fängelse. Var ligger han? Men alltså, det är mer att så här, han är en toffel. Han har träffat en tjej en vecka. Fuck toffel, vi vet att han är toffel. Han shahat hans farfar. Men från 1 till 10, hur dålig var den lögnen? Men det kanske inte är en lögn. Det behöver inte vara en lögn.
Du menar det är bara att han är att så rädd så. Att så fort hon var avundsjuk så... Ja, den nya tjejen. Uppenbarligen så var han ju skraj. Han blev 100% misshandlad. Han blev konfronterad efter en vecka av den nya tjejen. Och för att göra henne glad så gjorde han på Facebook i ett förhållande. Och sen lägger han ansvaret på tjejerna som vanligt. Ja. Återigen. Det är jättekonstigt. Det är jättekonstigt, ja absolut. Men jag bara säger, ja, men jag ändrar väl till förhållanden idag. Så de tror att jag inte är... Alltså så att de inte tror att jag är singel. Inte för att jag liksom är intresserad av... Alltså högstadie lever, men... Det, hon var lite avundsjuk på att de tyckte att jag såg bra ut. Var hon avundsjuk? Ni hade ju precis träffat. Ja. Ja. Grand finale. Tror du de kommer bli tillsammans igen? Ja, jag hoppas inte. För hennes bästa. Jag tror det. Nej. Jag tror hon kommer vilja. Han kommer inte våga säga nej. Nej, jag tror hon är smart. Jag tror inte hon kommer vilja. Jo, hon kommer vilja. Tror du det? Ja, jag tror. Då är hon dum också. Varför jag bad dig komma hit. Det är för att lite se. Alltså, för vi har ju inte umgåtts alltså, någonting sen vi gjorde slut. Nej. För jag tycker hon är jättegullig. Hon är söt. Jag saknar ändå kompisrelationen med dig. Mm. Sen vet man ju inte vad det leder till framtiden. Jag håller inte alltså, dörren stängd till oss. Nej, men jag håller med dig om att vi skulle umgåtts mer egentligen. Ja. Det har ju blivit... Det har ju inte blivit av alls egentligen. Nej, så. Ingenting. Nu kommer frågan, ska vi försöka igen? Och eftersom att det är hon så frågar han... Kan det bli vi två igen? Fixa din rygg. Det är en jättesvår fråga. Alla bättre håller än oss båda. Kolla jag på vet vad han är för... Typ, jag vill skaka om honom. Jag skulle egentligen rakt väl säga att jag tror inte det. Vi har gått igenom så himla mycket. De dåliga minnen skulle fortfarande ligga kvar. Hade vi börjat från noll helt och typ träffats imorgon första gången så tror jag absolut att det hade kunnat se helt annorlunda ut. Men med det bagaget så tror jag inte att det hade funkat. Faktiskt. Mm. Idag har jag inte några känslor. Det är ärligt. Och det är ju för att de dog ju lite redan i förhållandet. Jag gjorde slut på grund av det. Sen har inte vi umgåtts. Alltså, känslor är ju oförutsägbara. Så jag säger inte att det kan bli varken eller. Mm. Men vänner tycker jag absolut att vi ska vara. Och vi borde kunna umgås om det också. Mm. Jag blir inte besviken. Vi lovar ju liksom varandra. Innan vi gjorde slut och när vi började dejta och vara tillsammans att oavsett vad så ska vi fortfarande vara vänner. Och det är ju det som har varit egentligen viktigast för mig efteråt, att vi ändå ska kunna ha kontakt. Allt kom fram, det som vi inte har pratat om innan, så jag känner mig nöjd. Tack för att du kom. Det är bra. Detsamma. Okej, okay, jag ska pausa för det kommer copyrighted musik här i slutet. Det var ändå ett... Han går med skiffen upp där nu. Men han gjorde ändå det ansvariga i att säga nej. Tack! Det enda bra han har gjort är att han inte typ följde för grupptryck. Ja. Vågar säga nej. Och det är där någonstans vi kommer avrunda den här riktigt långa vid. Förlåt om jag skrek, men han gjorde mig irriterad. Håller du med Filip eller inte? Varför känns det som att det här är din video som jag gästar? För jag skriker. Jag vet inte vad ni tycker. Kommentera där nere. Prenumerera på Philips kanal. Jag kommer länka in i beskrivningen. På en skala på 1-10, hur jobbig är jag? Alla kommentera där nere också. Jag vill seriöst veta, för jag vet att vissa kanaler tycker att jag är skitjobbig. Okej, okay, vi ska ta reda på det nu. Och följ mig på Instagram, med Anders Donnemina. Donnemina på Snapchat. Filip Dickman på Instagram. Rösta på mig som Rockbjörnen. Lyssna på min nya EP. Prenumerera på kanalen. Tryck på ringklockan. Tack för all kärlek. Tack för all support. Och vi ses när vi ses. Motherfuckers. Hej, hej, hej. Hanej.